Tja, det är jag som är Keyyo. Idag har jag med mig en väldigt speciell gäst. Emma! Emma som kommer från Dalarna. Dalarna, och jag och Emma har varit kompisar sedan vi gick i 4. Så ja, du borde väl få ett frisk, du har stått upp med så länge. Ja, det tycker jag. Och vice versa. Ja. Men ja, igår på min Facebook så gick jag ut med att jag och Emma ska filma en video då vi inte ses särskilt alls ofta. Och ja, jag hade hoppats på något barnvänligt och snällt, som till exempel 10 frågor med Keyyo och Emma, eller visa era gamla foton tillsammans. Men nej, för att 90% hade röstat på Smoothie Challenge. En Smoothie Challenge har jag undvikit av en orsak, mina vänner. Ja, det är en ganska gammal trend och jag har inte hoppat på trendtåget än, men det är av en orsak. Men nu går det inte att springa undan från jägaren. Ska bra, vad har vi här? Här har vi yoghurt. Här har vi köttsoppa. Ja, päron. Blåbär, sirap, bränd salamimacka, ostbågar, currysås, citronmineralvatten, currysås. Jag har sagt det. Cayennepeppar. Här har vi saltgurka och glass. Stensaxpåse. Ja. Sirap. Sirap. Oh, get them going, girl. Se här. Currysås. Känns det? Det är ju en anledning till varför jag har kvar currysåsen i burk. Varför inte jag har ätit upp den? Blåbär! Alltså det här känns ju som att det kommer bli jag som får det värsta. Fit inspiration säger jag bara. Köttsoppa! Det är det jag säger, min lunch! Så! Blubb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 lub
gurka. Äntligen någonting dåligt till dig. Saltgurka, ja. Gammaldags sådan också. Fast den är inte gammal. Hoppas vi inte. Blir det bra? Lite sås också tycker jag. Oj vad du kaxar. Oj vad du kaxar. Bränd macka med salami. Ostbågar. Varför är jag så glad? Jag hatar ostbågar. Ta en näve. Sådär ungefär. Yes. Det är bra. Nej men jag som trodde jag skulle ha fruktsmoothie med yoghurt och glass och päron. Ja, nu känner jag att nu borde jag få en bild. Bra! Mm. Cayennepeppar. Jättebra. Bra, Emma, jag citerar dig. Ta en näve. Generös. Generös. Vi kör ner hela burken. Citronloka. Den är ju väldigt bubblig så jag kommer ha en ostbågs saltgurka blåbärs syrapsläsk. Underbart. Ostbågarna liksom flyter i konsistensen. En sak jag har tänkt på att alla är väldigt snälla med sina ingredienser i de här videorna. Bara, Annette har vi lite kakao, jag har lite marshmallows, jag har lite gladkaka. Vi har ju mest äckliga ingredienser enligt oss. Jag tycker det mesta är gott, men det är kanske bara jag. Det är en matsemester för Emma det här. Ja, nästa jag fick päron. Så nu börjar jag faktiskt bli lite goda saker för mig. Okej, nu är det så att det faktiskt är bara goda saker kvar enligt mig. Fruktyoghurt. Vilket betyder det att du får glassen? Storslag glass. Kanske räddar hela smoothien liksom. Sådär. Jag vill också ha glass. Det betyder ju att jag får hela glassen. Mm. Nej, jag fick ju den. Nej, jag slutar. Här har vi alltså en curry- och köttsopps smoothie kommer det bli. Med lite bränd macka och salami med päron toppad av lite glass. Här har jag flytande ostbågar. Med lite loka, lite fruktjord, lite sirap. Lite frysta blåbär och något mer äckligt. Saltgurka var det. Ja, nu ska vi alltså gå och mixa det här och se hur det blir och sedan dricka det. Mm.
min är väldigt så här flytande och exotisk, så är din helt fast. Det är liksom att man skulle kunna vända upp och ner på den. Nästan. Men min är faktiskt också ganska illa. Snälla. Där väl. Luktar lite. Kanske jag också borde nämnas att Emma nyss låg på golvet och grät för att hennes smoothieslukt har spridit sig i hela lägenheten och utanför porten. Alltså det luktar inte alls illa, men det är som att man har blandat ner en thai-buffé i ett glas för din skull. Jag ser att jag har lite rosa färg med lite blåbärsbitar, men jag förstår inte varför det inte har tagit med sig till smoothieslukt. Den här världen är inte rättvis ibland. Skål på dig min vän. Vi kör här. Okej. Du som dricklar. Hur smakar det din? Det var inte så illa, jag vet inte, men... Okej, om det inte var så illa så kan du väl ta det som dagens lunch eller så tar jag något annat istället. Ja, mina vänner, vad gör man inte för egentligen skull? Jag sitter nu och darrar. Och känner mig som en handikappad råtta. För att jag är helt slämmig, rinnig och är på väg att spy. Känner jag måste nog sitta och känna. Ja, så där hade inte jag planerat att det skulle vara. Jag hade planerat att jag själv skulle få en lite sån där god exotisk smoothie. Som någon alltid verkar få på YouTube. Men nej minsann, världen är ju inte rättvis jämt. Hade man rankat denna challenge från 0 till 10 så hade jag gett den minus 7. Ungefär så. Jag måste hålla med om det faktiskt. Ja, ni får gärna kommentera här under vilken av min och Emmas smoothies ni skulle helst vilja dricka. Eller ni var tvungna att dricka. För jag tror inte att någon skulle dricka det här frivilligt. Och om någon skulle göra det, you're just weird. Och förtjänar ett Nobelpris. Det gör det. Jag vet inte ens om jag orkar göra en Big Bang nu. Kan du göra en Big Bang åt mig? Mm. Är ni med på en Big Bang? Varsågod.